på ett bajsvideo. Idag tänkte jag göra en storytime och berätta för er om den värsta natten i mitt liv. Eller, värsta kanske är lite överdrivet. Det kommer säkert vara värre när någon familjemedlem dör. Eller när min man som är 20 tillbaka dör i sömn. Eller vad sånt där. Jag vill inte tänka på sånt nu. Men värsta natten i mitt liv för att vara 16 år. Det var den 10 juni i år. Som hon hade precis börjat. Alltså det var hemskt, vi står ute. Jag, Hedda och Sissi skulle på fest hos min kompis i stan. Och så jag och Hedda, vi bor på samma sida av stan, medan Sissi bor på söder. Så att jag och Hedda skulle ta tåget tillsammans till Sissi som var på centralen. Fast åker vidare liksom till festen. Men på väg mot söder så ringer hon oss och bara, min Tinder-date och jag, vi ska hitta annan fest liksom, eller typ, alltså Sissi var med sin Tinder-date och Tinder-date är inte alls lite chillkrök hemma hos honom istället för att gå på festen på centralen, eller på min fest, fattar ni? Och vi bara, aha, nu har vi liksom bestämt med de här att vi ska på fest på den här festen. Och så blev det i alla fall så att vi åkte hem till Tinder-dejten. Så åkte vi till Jakobsberg, där han Tinder-dejten bor. Istället för att gå på festen som vi hade planerat sedan innan. Hänger i jakan, det kommer typ så här tre killar till, bland annat en kille som jag kände sedan innan. Det rullar på bra, det är inte... Alltså under hela kvällen, eller under hela perioden som vi är hemma hos Tinder-dejten, så säger han så här... Åh, det kommer fett med folk om några timmar, eller så om några minuter, om en halvtimme kommer det 10 pers. Åh, de är fett snygga, såhär, sina saker, vi ska stanna kvar där. Men jag vill åka till festen som jag tänkt på innan. Så vi hänger där kanske 2 timmar. Mellan 12 och 1 så bara bestämmer vi oss för att dra till den här festen i stan igen. Och då har det typ flyttats till Bålsta. Och Bålsta ligger mot helvete, det ligger liksom mitt ute i ingenstans. Och det kanske är såhär 5-7 stationer efter Jakobsberg. Och det visste inte jag, alltså jag trodde Bålsta var såhär populärt ställe typ. Alltså jag hade så fel, jag trodde det var som Upplands Väsby typ. Nej, var det verkligen inte. Så att jag är skittaggad på att Bålsta. Jag är så omedveten om vad som väntar och hur, vad Bålsta ens är typ. Jag åker till Bålsta på tåget och sitter jag där och bara Bålsta, Bålsta. Och såhär skittaggad på livet. Medan de andra, det var Hedda, jag, Sissi, Tinder-dejten och 3 killar till. Det var 8 totalt. Ja, ni får se, jag berättar det själv. De är inte alls taggade på det här, det är bara jag som är taggad. Men de hänger ändå med och är såhär schyssta och hänger med på min lilla fält. Och sen så, min kompis, jag hade snäppt med en kille kanske såhär, jag måste stänga på ljudet. Jag hade snabbt med en kille typ såhär, ett år ungefär. Och det var hans kompis som hade festen typ. Så vi kommer dit, möter upp den här killen som jag snappade förut. Han är helt off, han mycket knäckt. Han är helt annorlunda än han har varit på snap. Alltså han var såhär skitkonstig. Det var han och hans hockeykompisar typ. Så de jag mötte kanske var såhär 6 pers totalt. Och sen så bara, han pratar, alltså min, han har snappat med. Han pratar om såhär hur han ska gå och slåss med folk och liksom hur mycket såhär, vad han hade för vapen och såhär, jag blev såhär skiträtt typ, klockan var kanske strax innan 2 när det här hände. Och tydligen skulle vi gå till min snapkompis, vi kan kalla honom för Bob. Vi ska gå till Bobs storebrorsa som är 96a, till 96ans kompis. Och så bara, okej, så Bob går först, han fick med allihopa. Och medan vi går mot den här festen då, så försvinner liksom en och en av hans hockeykompisar. En ska hem, andra ska dit och så. Så till slut så är det bara vi och Bob. Det är så konstigt och han så här, ringer och han är så osäker och så svarar inte de. Han bara, alltså jag tror att det är hit och han visste liksom inte ens själv att hans brorsa bodde. Eller först... Först säger han att det är hans brorsa som har fest, att det är 40 pers där. Och sen så säger han att det är brorsans kompis som har fest, att det bara är 15. Och han har bara ändrat sig hela tiden, säger så mycket olika saker. Och sen så bara, åh jag tror det ligger, au! Så vi bara, vad är det här? Och då, redan då vill vi liksom vända och åka tillbaka. Och just det, jag glömde säga det. Bålsta tågstation, det är det ödaste, eller det är liksom ödat det inte finns. Det är liksom,
finns bara en utgång typ precis utanför, så är det så här bussar som går så här långt. Och där var det typ helt dött. Och så var det någon mack som var nedstängd typ. Det var inte allt mycket folk där, även om det var ett. I alla fall, då följde vi efter Bob och går efter honom kanske typ så här en halvtimme. Och så går vi liksom upp för en någon stig med en så här mörk skog typ. Och sen så först går vi till höger. Går kanske såhär 500 meter till höger. Han bara, just det var väl det. Vi går dit. Han har ingen koll. Han var ju på festen innan han mötte oss. Har han liksom glömt bort det? Det här var typ hans brors bästa kompis. Ja. Så sjukt osäkert. Och då ringer en av killarna som jag har med. Han såhär ringer Bobs brorsa ifrån Bobs telefon. Bara, tja vad är det? Han bara, alltså jag vet inte. Så här, ingen hade koll på läget. Alltså alla var helt lost. Och då börjar han som jag var med, han killen, han börjar googla och så här, ha massa Google Maps och allting för att få koll, för att Bob visste vad det var för adress. Och så fanns inte adressen på kartan och så var det ut ingen server och sen så slut fick vi i alla fall fram till huset. Det var inte 40 pers där och det var inte skitbra drag som Bob hade lovat. Det kanske var 15 pers. Alla var vid 6 eller 5. Och liksom klockan var 2:30 vid det här lagret. Så vi går runt och hälsar på alla. Alla var liksom schyssta och sådär. Och sen så blev det lite drama där. Det behöver jag inte ta upp nu. Men det blev lite drama mellan dem som jag var med. Och sen så bara hänger vi typ såhär i Bobs storebrorsas kompis lillebrors rum. Vi sitter alltså i Bålsta klockan 3:30 i någon grabbs rum. Okej, så ska vi alltså hem, hade planerat. Och då tycker Bob att vi ska sova kvar där. Att vi ska sova med Bob och Bobs storebror. Det låter inte bra. Alltså, kom ihåg att de här är liksom helt lost. De är så konstiga, olämpliga saker. Och nej, det skulle bara vara en stor risk. Så vi bara, nej, vi måste hem härifrån. Det kan inte vara på det där liksom. Och vi kan inte ringa någon. Mina föräldrar var bort till gästa. Och klockan är liksom 4, vi kan komma och hämta 8 ungdomar. Vi kan ha ens plats för 8 personer i en bil. Så sjukt problematiskt. I alla fall, så vi börjar ringa taxis. Så är det inga taxis i Stockholm eller vad det var för något. Och så är adressen. Och de börjar söka sina datorer. Och adressen finns inte. Det finns ingen adress. De vet inte om vi är ute på landet för att hitta oss. Så ringer vi an taxibolag. Inte där heller. Ingen server hittas inte. Ha, är det fel adress? Då går ut och kollar. Nej, det var rätt adress. Och sen så ber vi dem komma till Båsas tågstation i alla fall. Då kan vi ju gå en bit och så hämta oss därifrån. Ja, men det gick. Det var verkligen alltså, inte möjligt. Men de gjorde det för vår skriva att hjälpa ett gäng ungdomar liksom. Så vi får det 2 taxibilar. Då skulle det gasta typ så här, 1 000. Och då var det för dyrt tydligen. Så då skulle vi hålla på och avboka den taxin. Nu skulle vi då komma hem, vi ville inte sova kvar där, så ringde jag taxi igen. Och bara, bara att hitta en taxi som var vänlig nog att komma till Bålsta var svårt. Så det var jättekrångligt att få taxi liksom. Efter många om och men, vid typ 4:30 så kommer det taxis. Alltså först hade jag tänkt att sova på Bålstas busshållplats. Och vänta efter att tågen började rulla typ vid 6. Ja, sen kom taxin. Vi kör 4-4, alltså i varje taxibil. Taxibilen som jag hamnade i, den taxichauffören vill inte ta in oss egentligen för att vi är för många och då ska det bli för dyrt eller för billigt, han skulle inte tjäna mycket pengar på det och allt. Efter många om och men, vi sa såhär, har du också varit ung och dum, har du också behövt taxi mitt natten? Han bara, jo, såhär, då accepterade han det. Han skjutsade oss tillbaka till Jakobsberg. Men Jakobsberg är inte nära mig, det var fan jättelångt hem till mig, alltså det hjälpte mig inte, jag fick inte skjuts hem i säkerhet. Vi kom till Jakobsberg i alla fall. Och så väntade vi hemma hos hosten, Tinder-daten, i kanske 1,5 timme. Och min taxibil kom fram före den andra. Och i den andra satt alltså Tinder-daten. Så vi fick nyckeln att komma in före. Och de som satt i min taxibil, de hade inte tillräckligt med pengar. Så vi fick åka ta ut pengar. Och så började 2 i taxibil, för jag, Hedda och 2 killar som vi hade träffat förut. Men för killar som aldrig var förut, de började bråka med varandra i Tinder-dejtens lägenhet. Och en av dem kastade så här. Var han kastat något? Var det mobilen? Jag minns inte, han kastade något ner i alla fall, som var ganska hårt. Så han slog sönder lampan. Så kom glas överallt, så fick han i foten.
ändå såhär, de började bråka ännu mera. Och lampan var liksom unik. Jag kan inte hitta sådana lampor var som helst. Hur ska han förklara det för hosten? Ja, det var bara kaos. Och jag ville bara därifrån. Jag frös, jag var typ såhär på väg att bli sjuk. För det hade gått så länge i bål. Stod de såhär svinkallt. När hosten väl, eller alltså hosten med han som Tinder, han som sist hade skrivit med. När han väl kom tillbaka, då har tågen börjat gå igen. Så att jag, Hedda och en annan kille, en av killarna som faktiskt var jävligt schysst som var där. Vi går till bussplatsen där hosten bor. Vi tar buss till, tar bussen till Jakobsberg station. Därifrån så går inga tåg. Om man typ såhär går. Vi får ta ersättningsbuss, eller först får vi vänta en kvart, så tar vi en ersättningsbuss mot Spånga. Sen så får vi från Spånga får vi ta tåget till centralen. Och därifrån får vi byta tåg igen. Så att vi åkte i 2,5 timmar för att komma hem. Så jag kom hem, min bil stod bort över tåget. Så jag tog bilen klockan 7, alltså klockan 7:30 på morgonen. Kom hem och gick och la mig. Det här var den historien och den här vloggen från den här, alltså jag har vloggat varje dag sedan 4 juni, men just den här dagen vloggade jag för att det var så himla sjukt. Jag ångrar lite mycket att jag inte vloggade, men det var så sjuka saker som hände. Alltså, nu har jag berättat, men jag ville inte vlogga för det skulle vara så här. För jag typ skämdes lite kanske för att det var så konstigt. Men den dagen vloggade jag inte, och nu vet ni varför. Jag tror jag är skyldig på att jag säger inte mådde bra eller något, men det var för att jag inte var så konstig kväll. Det var allt den här vloggen. Jag tror att jag förklarade ganska tydligt, inte allt för oklart. Jag hoppas att ni tyckte om storytimen. Ifall ni vill ha fler storytimes så vet gärna like min första storytime faktiskt. Så jag hoppas att ni tycker om den. Om ni har tips på hur jag kan förbättra, prata långsammare eller prata mer detaljer om mycket vad med eller vad som helst, får ni jättegärna skriva det i kommentarsfältet. Eller om det är så att ni kommer ihåg från någon vlogg så för länge sedan att jag kan inte redan storytime men det var det här. Eller så här, något sånt. Eller någon storytime från hur jag bor i Argentina eller vad som helst. Så kan jag göra det om ni har något speciellt förslag på en händelse. Annars hörs vi i morgon. Vet inte, det är på när det kommer upp. Annars ses vi med fler storytimes när något mer avancerat har hänt. Det här var allt med videon. Hoppas ni tyckte om den.